Health and safety is our #1 priority in the Stena Metall Group. We work hard with continuously improving our standards. Our ultimate goal must be to eliminate all accidents. Our managing directors will now share some of their learnings and some of their experiences and highlight what we all can do and bring back with us in our future work after this pandemic. Vi er blevet mere fleksible og har forbedret vores evne til at tilpasse os forandringer. Aktivnosti taki jak zdalne audyty i niektóre spotkanie bezpieczeństwu na Teams miał bardzo pozytywny wpływ na naszą efektywność przez redukcję czasu i koszty połączone do tych spotkań. A w ten sam czas też miał bardzo pozytywny wpływ na nasze bezpieczeństwo. Vårt upplägg för krishantering har fungerat bra när vi behöver fatta beslut fort. Detta är någonting som vi ska spinna vidare på. Vårt lokala ansvarstagande och omtanke har visat sig fungera mycket väl även för att hantera riskerna i en pandemi. Jag är övertygad om att flera av de initiativ som har tagits i våra verksamheter kommer att vara kvar även i framtiden. Våra bunkerbåtar har internationella kontakter till havs och är därför alltid en högriskkälla till spridning av sjukdomar. Vi har förbättrat och utvecklat nya arbetsmetoder för möten, besättningsbyten med mera. Me tuemme etätyöskentelyä hankkimalla kotiin oikeat työkalut ja oikeat kalusteet. By using digital tools for collaboration, we have been able to keep up the work, creating new business opportunities.